Ja, välkomna hit till Sosse.tv och julkalendern 2011 den 24 december. Idag är det julafton. Vissa säger det, det är Nisse. Och så Roffe. Nu har vi suttit några dagar med er. Och vi kan väl säga det att nu har vi ju kommit till resans slut, Nisse. Tråkigt. Ja, det är tråkigt. Det är alltid lite tråkigt att avrunda någonting som man har hållit på med några dagar. Och nu har det blivit faktiskt några veckor, Nisse, vi har suttit. Och det var trevligt. Jag som trodde julen var ända till påska. Jo, det gör det väl egentligen. Men, vi har i alla fall haft väldigt kul. Och kan väl säga så här att allt det som vi har delat ut under den här resans gång, det har ju varit egentligen med hjärtat här inne. Det är just till er vi har tänkt på. Att ni ska få en eftertanke att de här lite konstiga julklapparna, det finns ju i alla fall en underfundig tanke bakom alltihopa. Ungefär som Tage Danielsson och Hasse höll på med under många år att skriva underfundigheter, och folket tog upp detta till sig. Och det, i detta finns det då ett budskap. Ett budskap till er att hjälpa till och skapa en bättre värld. Kom ihåg nu att egentligen så finns ju inte jultomten. Det är ju så här att även om det finns många politiker på högerkanten som kommer att ge sken av att de är släkt med jultomten bara för att ni ska välja dem vid nästa val, så glöm det. Jultomten finns inte. Ni ska rösta med hjärtat vid nästa val. Och vad ska vi säga till alla som har sett och lyssnat på oss under den här perioden, Nisse? Vad vill du säga till dem? En riktigt, riktigt god jul. Ta vara på varandra. Till er alla då, god jul och tomten.